Nu står vi då i Torsåbacken här och vad tycker du om dagens bana? Ja, jag tycker han är lite för flack, men med min förkylning så är han bra att han är lite sletare än vanligare. Den är anpassad för dig just idag alltså? Ja, det är lite fördel idag. Deltävling 2 här nu. Hur har det sett ut inför säsongen? Jo, nej, men det har väl varit bra. Det har ju varit lite tävlingsuppehåll nu så att jag får chans att justera lite i skoter. Och jag har haft lite problem med min rygg så att jag också kunnat rehabilitera den lite grann och träna så. Så att det har känts bra nu. Jag var lite orolig, men det känns att det finns det än, och så länge glädjen finns så är det bara att köra. Ja, men vad är det som är så roligt med skoter liksom? Man ser det på allihopa som de tycker det är så fantastiskt roligt. Ja, men det är som helheten också, med att vi är ju samma människor som åker på tävlingar runt om i landet och träffas, och man blir som en liten familj. Sen är det ju det att man är i grund och botten en tävlingsmänniska, och det är ju en tävlingsform som vilken annan. Sen är det väl det också då att man gillar lite fart och sådär, lite action, så som gör att skoter då är det bästa. Sett bra ut. Det var det ganska mycket tävlingar. Vi har kört i Östersund 2 gånger, Arctic Cup och Super Snowex har vi varit kört på. Även första SM i Lima har vi båda varit på. Gick bra. Jag blev 11 i min klass. Du blev 4, vart jag i Lima i final. Och så sen jag har varit kört VM också i Finland. Och det gick väldigt bra, måste jag säga. Över förväntan. Jag har varit 4 där, så jag är riktigt nöjd. Fantastiskt bra. Nu har det ju varit en liten så här viloperiod kan man säga, och nu kör det igång på allvar då. Hur ser ni på det? Ja, det var väl tänkt att VM skulle gå några deltävlingar i Ryssland också, så det var därför det var lugnt 2 helger. Så då, ja, det var ganska skönt, man fick lite tid över att vara hemma och träna och testa mycket grejer, så att ja, jag tyckte det var ganska skönt. Känns det som att det blivit nära inpå när nu kommer SM-tävlingarna och plusfinalen på löpande band här, och sen Clash of Nations efter det? Nej, alltså nu kommer ju nästan 4-5 tävlingar i rad, men samtidigt så har vi haft 3 veckor på oss att göra oss i ordning för det, så att vi får hoppas att man har laddat på rätt, men det känns bra. Kan du ge exempel på hur man har förberett för den här säsongen? Det är ju försäsongsträning, motocross-träning, springning, löpning. Det som man kan göra. Mycket cykling har jag kört för första gången den här sommaren. Och det har gett bra resultat tycker jag. Jag känner mig starkare i år. Ja, och mycket inlines och så sen löpning och lite motocross också för att hålla igång lite. Samma muskler som skoter. Men annars mest inlines och löpning. Mattias Pettersson. Linus Liv. Simon Nilsson. Och vart kommer ni ifrån? Tåsjö. Ja, härifrån Tåsjö. Ja, 3 Tåsjöbo här. Vad tycker ni om det här då? Ja, det är kul. Det är väl de som kommer härifrån som man känner lite, som man hejar på. Och vilka kör för hemmaklubben då? Johan Engqvist, Olivarsson, Robin Karlsson kör ju. Thank you.
Kan du berätta vad det känns där när man har kört 10 var och vet att det är 5 kvar? Ja, det beror på hur man lägger. Om man lägger etta så försöker man ju köra lite långt, tänka på vilka spår man har och bara försöka hålla avståndet i tvåan. Om man lägger efter så jagar man, och då tänker man oftast inte så mycket, då är det bara jaga, jaga. Vad säger kroppen då? Ja, oftast är det lättare när man jagar, då glömmer man bort att man är trött. När man led, då känner man oftast mer att bara det ta på. Ja, så. Hur motiverar man sig då? Börjar man inte fundera att like, shit, undrar om jag gör ett misstag här nu så är det liksom kört? Nej, så brukar man inte försöka tänka. För oftast när man tänker att man kommer att göra ett misstag, då gör man misstag. Så är positiva tankar hela tiden som man tar sig igenom. Hur viktigt är det att ha ett bra team då? Ja, det är väl bra, för man ska ju klara, ha råd att klara av och göra. Så om man kraschar skotern måste man ha råd, eller råd att betala fixan, så bra team här ju, bra att ha bak i sig. Har du mekaniker som förstår liksom vad du säger när det börjar justeras också? Jag var ju farsan och skruvade åt mig hela livet sen. Han har inget val. Nej, precis. Hur blir det då? Alltså, om det blir så här då, att om det skulle mot förmoda säga att det skulle hända någonting och säga det här är en typisk farsans fel, han inte skött sitt jobb som mekaniker, blir det inte lite så här tryck stämning hemma då? Jo, det kunde bli, men än så länge så har han skött sitt jobb väldigt bra, så här flyt på. Den här säsongen, det känns att du har varit ganska bra. Ja, det känns riktigt bra. Jag tycker jag börjar få ordning på grejen och körningen börjar bara funka bättre och bättre. Berätta lite grann om tävlingarna. Ja, jag har kört ganska många tävlingar nu och jag var och körde EM och det vann jag då i Norge. Och så förra helgen var vi ute i Ryssland och körde en tävling som också vann. Så det var ju riktigt roligt, men det var en lång resa och tung. Har du gjort någon skillnad i upplägget i år jämfört med tidigare säsonger? Ja, jag har nog tränat mycket mer kondition än tidigare och försökt att få mycket motocross på sommaren så man har farten kvar i kroppen. Känner man tydligt resultat eller? Ja, det känns nog mycket bättre, men det är klart, nästa år så är vi ännu bättre tränad. Det kan aldrig bli för mycket, tror jag. Det känns som att Finland annars är lite grann på nedgång när det gäller antal deltagare. Vad säger du om det? Ja, det är lite synd att vi har haft så, jag vet inte, kanske borde komma på ett nytt upplägg med att få upp alla juniorer och köra igen. Att det kanske är någonting som förbundet borde tänka på mer. Och jag tror att de är på gång att göra en träningsgrupp nu så att de får mer unga och vara intresserade.